Dualdi Gaming Extra. Hej hej och välkommen till Dualdi Gaming Extra med mig Figgen. Med mig idag säger jag Whippet. Ja, vi kör Who's Your Daddy. Oh, jag är barn! Och jag är vuxen. Jag är en vuxen ansvarsfull individ och jag tycker att du ska lugna ner dig 2 hekto. Jag vill ha godis. Nej, det vill du inte. Jag vill ha mat! Jag vill ha lax! Stek lax åt mig, gubbe! Du har ett kokstryk. Jag tycker att det här spelet är lite konstigt för att man ska dö som unge. Mm. Det hade varit lite intressantare om man faktiskt skulle döda sin unge. Om spelet gick ut som farsa liksom att man skulle... Nej, du ska döda din unge. Det hade varit lite lustigt. Sätt igång och laga mat istället, gubbjävel. Ja, vänta då. Ska jag göra det? Hur lagar man mat? Du får ju ta en stekpanna, förstår du väl? Men vart är stekpannan då? I vasken! Ja, där är den! Hmm. Ska jag se ifall jag kan laga mat åt dig. Här. Åh! Cooking for baby! Hur fan gör man det då? Så här. Du får lägga i kött i, ser du? Jag ska lägga i kött. Så, Tratt. Lägger vi kött i stekpannan. Jag ska lära dig allt, eller? Jag ska komma och hjälpa pappa. Åh, jag kan! Jag ska hjälpa pappa laga mat. Jag är den nya Mannerström! Leif Mannerström, du ja. Ja, det är jag. Så, lägger vi in där. Och hopp! Så. Kom igen då, stoljärn. Nu har jag fixat här sådär. Ja, pappa fixar. Vill du ha lax? Jag vill ha lax! Ja, ska du få lax? Mm, gott med lax. Kan jag... Nej, men jag vill inte ha rålax, gubbe! Sätt den i stekpannan, säger jag. Kan jag bära upp dig istället? Nej, jag kan gå själv. Jag är stor pojke. Nu har jag lagt i stekpannan. Jaha, fan, man kanske måste sätta på. Ja, du, är inte du kock från början, ditt trats? Jo, men jag trodde den bara gick igång. Det trodde jag. Pappas bananer. Kolla här! Rare steak! Mm. Ät banan, gubbe. Men hur... Hur kokar man skiten då? Nu har den lagt den rätt på här. Vad fan är du, unge? Vad gör du egentligen? Jag bygger. Släpp bananarna! Jag är kreativ! Åh, jävlar! Fan, hände där? Kissar du i vasken? Jag försöker fylla det här glaset med vatten! Nej, jävlar! Ah, glas! Det kan hända att jag... Mm. Aj, aj, pappa, det gjorde ont! Gud vad gott! Nej! Jag håller på att laga mat åt din jävla snusk! Ja, om inte du hade varit så jävla trattig att han kastat glas på mig. Så hade jag med glädje ätit din mat. Det hade du, ja. Ja, det hade jag faktiskt. Kan inte du laga lite mat åt mig då? Ja, jag ska plocka ner lite kläder först. Jag tror jag är snabbast faktiskt. Fan, jag plockar kläder. Jag ska gå och bygga någonting. Du kan laga mat och plocka kläder till mycket pappa som helst. Jag hoppar nästan ut, pappa! Där pappa, ja, det är jag står på barnvaggan här. Ja, fortsätt med det. Nej, jag ramlade ner! Du, nu kom jag upp igen, nästan. Du är så duktig du. Åh, jag är så duktig jag. Jag är så duktig jag, pappa. Kom on. Hopp dig! Vad fan gör du? Jag leker. Det gör du, det är bra det. Ja. Fortsätt med det. Så. En gång när jag var lite skit, pappa. Ja. Då var jag i skogen, vet du vad jag gjorde? Nej, du kollade på fula tidningar. Jag åt bajs. Det gjorde du, ja. Jo, älgbajs. Älgbajs, ja, men det är nyttigt. Det är mycket fibrer, vet du. Ja. Så, ja. Nu är vi klara uppe. Nu går pappa ner en sväng. Nej, pappa går ner. Pappa går en trappa ner, så att säga. Pappa går inte trappa upp generellt. Kan du inte svara, pappa? På vad? Om du också ätit bajs någon gång. Nej, jag har aldrig ätit bajs. Jag är inte dum i huvudet. Du har din morsas gener. Vad otrevlig du är. Ja, jag håller på att städa upp efter dig, fan. Jag har inte gjort något. Nej, nu ska vi se vart är pappa, du. Pappa, när jag var liten igår... Du bara sitter i ett jävla hörn ju. Nej, jag ska... Jag håller på att leta efter mammas leksaker. Det gör du. Oj, fan också. Oh! Pappa! Ja? Jag har hittat mammas leksaker. Ja, men du ska skita i den. Nej, du ska inte skita i den. Du ska strunta i den. Pappa? Ja, jag kommer vinna det så jävla hårt nu.
Nej, du kan inte. Jo, jävlar, du kan vinna. Pappa, jag försöker få upp den lilla långa spaken här uppe. Mamma leker med den. Jag kan få hämta den. Nej, den vill inte, pappa. Nej, det är bra då. Nu ska jag försöka ta mig ner och dö. Nej, för jag är trött på livet som son eller dotter. Det är lite svårt att veta vad jag är för någon pappa. Ja, men den jävla rösten också. Så nu stoppar jag en gaffel i mikron. Ja, vad fan är det? Det piper i mitt öra. Det gör det, ja. Pappa, en gång när jag var liten i förrgår. Ja! Då tappade jag en gaffel på foten. Ja, det gjorde du, ja. Du har typ det var när jag skulle krypa. Det är en jävla prestation i sig. Jag krypade du på en gaffel. Nej, du är grön. Bra, så. Jag krypade på en gaffel. Du, vet du. Nej. Jo då. Jag krypade på en gaffel och det gjorde ont det, på fosingen. Det gjorde det, ja. Jag har tagit ett block här. Det har du gjort, ja. Du, jag ska spela Minecraft. Det ska du göra. Men först vill jag äta batteri. Jävlar! Det är alla låsen är låsta ju! Pappa! Allt är låst, pappa! Ja, för att du blir äg nu, skitunge. Nej, jag trodde du skulle laga mat åt mig, ditt gamla tjafsrör. Ja, jag lurar dig. Jag lurar dig, gubbe. Eller ungjävel. Så, och så ska vi... Nej, hörru! Hörru! Hur fan kommer du dit? Hur kommer du ut? Hörru, jag ser... Hörru, ge tillbaks... Nej! Nyckjävel! Ge nyckel! Nyckel! Nej, nej, ge mig nyckel, nyckel då! Nej! Nej! Nej, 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 nej! Fan! Jävla unge! Dö! Fan! Ja, vad är det? Jag hittar bollar här, pappa. Det gjorde jag. Så, åh, pappa, kan du ge mig vatten, är du snäll? Ja, du ska få en jävla nane. Det är inte värst för att du var så jävla ful, för hade jag tagit emot vattnet. Men nu vill jag inte längre. Nej, fan, jag vill inte ha vatten jävla... på dig, för du är ful. Ja, jag kommer ju vinna där. Nej! Ja! Ja! Ja, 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 ja! Men det var ju för att jag lekte med mammas leksak. Ja, ge fan i det. Skallepär. Okej, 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 okej. Totally unlegit, but okay. Det där var så legit som... Totally unlegit, men okej, okay, ska se här, nu kör vi. Nu har jag en plan hur jag ska dö här. Jag har en plan. Va? Jag har en plan hur jag ska dö. Det har du, ja. Mm. Så, slänger vi den där. Nej, fan, jag fick inte upp den. Det händer ju faktiskt ibland. Det är ju ett generellt problem, så att säga, bland folk idag. Bland vi äldre papper då, så att säga. Det, ja, ni papper där ute, ni vet vad jag menar. Nej, fan, det var ju gaffeltrucken. Gaffeltruck! Nu ser jag din skugga här, jag vet inte riktigt. Pappa? Nej. Du har väl en lampa? Ja, jag vet. Det var inte meningen. Pappa, vet du vad? Säg ingenting till mamma, nej. Jag har en plan. Nej! Jag är en kreativ bebis, pappa. Du jävla skitunge, det var du. Ja, men varför har jag ingen... Ge mig lock... Ge mig... Varför får jag ingen sån här man lockar med? Därför du är dålig. Nej. Jag vill också hitta sån här man lockar med. Ja. Ja, det här med batterierna, det gör mig förbannad alltså. Hejdå. Vad gör du nu? Så. Jag badar. Så. Nej, vad fan! Hur kom du upp här? Pappa. Oj, ja. Jag kan inte ta upp brödrosten. Jag skulle vilja ha den i... Vänta, vad kan jag sätta in den? Vänta. Du där. Pick up toasterplugg. Där dog jag, pappa. Nej, men vad fan hände där? Jag blev stekt. På spis. Stekte jag dig? Nej, jag stekte mig. Jag satte på spisen. Men jag skulle vilja testa att lägga toastern i. Och gud vad det riker. Grillat bebis och slutar inte grilla sig själv heller. Testa slänga toasten i badkaret eller något sånt där. Ja, kan testa. Men det går ju att sätta in den också. Vänta, man kanske ska göra det som bebis. Ja, pappa, jag ska leka. Nu ska jag ge fan. Nu ska jag göra en sak här. Mm, kör på det. La, oj, där välter pappa tvn! Lala, turn on. Vad sa du? Oh, jag har kamera som ser att du inte är kvar i din krubba. Varför det? Det vet jag inte, men så är det. Jag har satt på tvn i alla fall. Men där uppe var det ingen kamera. Det var det, visst det. Varför luktar det bränt nu, pappa?
Därför... Jag menar på riktigt, vad fan luktar det brunt då? Jag vet inte. Det. Jag har glömt ett ljus på här, tror jag, som släcktes precis. Jurell, alltså pappa. Jurell. Det luktar brunt, Jurell. Det brinner i huset, pappa. Pappa, min blöja brann upp. Det luktar brunt. Berätta och, mer. Och där är leksaken. Leksaken är i det lilla rummet. Så, vilken leksak? Den man skjuter bollar med. Ja, det gillar du. Kolla här, pappa, jag har hittat någon sorts... vad är det här? Det är ett block. Jag ska försöka att sätta på toaster. Är du snäll och laga lite mat åt pappa? Ja, kan pappa göra. Det kan skitunge, lär dig lite och ta ett ansvar. Ja, det kan pappa göra. Ska vi se hur man sätter på toaster här. Kolla nu. Kolla här. Fan också, det gick inte. Nej! Vad gör du, pappa? Så jävla ful. Tack. Kan jag få en... Oh! Kolla, jag kan öppna dörrarna här, pappa! Dörrarna? Jag visar det. Kolla här, pappa. Glasen. Jag har inte vältat dem, är du snäll. Jo! Kan pappa, jag... Dad! Hörru, kan du bara... Pappa! Du får kött. Pappa. Jag vet fan inte vilken platta... Grilla köpte jag med, pappa. Ja, men akta dig då. Ja. Nej, du kan inte äta upp köttet innan det är klart! Fan, nu måste jag börja om. Måste jag börja om här, för fan. Jag tror inte det funkar så, pappa. Så. Oj, kan jag stänga den här skiten? Nej, vad fel. Den ska det vara. Pappa, kolla här. Ja. Det är glas. Ja, det är glas. Nej, du är blå! Fan! Kolla, ja. Här, titta! Är den klar? Ja! Jag har låst! Nej, vad är det där? Du fick hälsa. Nej! All food is double. Gav du mig... Bort med den där skiten! Bort med den där skiten, pappa! Jag grillar mig själv nu bara för att... Nej! Off! Den ska off, så. Dumma värld! Nu kan jag bli grillad. Nej, det blev jag inte. Så, nu är du frisk igen. Varsågod. När man lagade maten så fick alltså all mat ge dubbel hälsa. Åh, nej! Kan jag få dra ut den där lilla proppen? Nej. Ditt jävla skatbarn. Vilken propp? Ja, men alltså sätta dit en propp. Vilken propp? Så att, ja, men dra ut proppen så att det inte fylls i med vatten. Kan jag göra det här under? Det går inte, pappa. Ja, men nu är det blå igen. Helvetes fan. Pappa, jag har inte rampat på glas här. Pappa, jag gick på glas här. Så, nu fick du så... Nej, men du, fan, ditt spröt! Baby, liten vann jag är ja. Whippy-bippy-bebis vann. Jädra tattor. Ja, vi slutar här för idag. Nu vill jag inte vara med mer. Jo. Men, nej. Ja, det ska bli intressant att se hur det här spelet blir. Mer och mer. Ja, det händer mer och mer. Du har ska prata med en normal röst. Ja, vad trevligt. Otroligt trevligt. Det har hänt skitmycket på bara någon vecka. Ja. Massa uppdateringar. Du spelar det här en gång i veckan minst alltså. Vad sa du? Du spelar det här en gång i veckan minst alltså. Glöm inte besöka Whippys kanal som också har lagt upp ett avsnitt när vi körde det här. Glöm inte heller Igår. Sen har vi även då på imorgon på söndag. Så kan det eventuellt ha dykt upp på Figgoip också. Jajamän. Mycket mysigt. Vem är din pappa? Ja, who's your daddy? Jag är din pappa. I'm your father. I am your father, Luke. Glöm inte, tryck en tumme upp, lämna gärna en kommentar. Vill ni se mer av det här? Prenumerera om skriv inte i kommentarerna! Ja, det är lämna en kommentar. Skriv i kommentaren med samma sak. Vad gjorde du där? Du knällde rap. Tack så mycket för att ni har tittat. Hej, hej! Hello! Jag vill bara ha lite mat! Oj, en trappa av bussen! Trappa! Pappa heter det ju! Järnjävel! Aj, aj, aj! Vad är det för skit? Låt mig vara! Jag har inte gjort något! Inte så mycket! Aj, aj, aj! Vad är det? Han kula i huvudet!